Hej, Johan Falk heter jag, mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte visa hur man rapporterar betyg i Skolsoft. Det är ganska enkelt. Du loggar in, går till exempel till startsidan och sen finns det i vänsterspalten något som heter betygssättning. Klickar på det så får du upp en lista med alla dina grupper som du har undervisat. De är ganska många när man jobbar på Rudbeck, för vi har inte klasser på vanliga vis. Om du klickar på gruppera på kurs så blir livet lite lättare för dig. Så kan du gå in här då och så kan du börja rapportera betyg. Kan man till exempel göra så här, du klickar på ikonen här så får du upp massor med elever. Så sätter du betyg, alla fick förstås A hela tiden så du kan sätta det. Sen blir du tvungen att ange ett lösenord här också, speciellt lösenord som du har fått för just betygssättningen. Om du försöker spara utan det så säger Skolsoft att du måste ange det så att du kan knappast missa det. Så går det till. Sen när du är klar med alltihopa, alla betyg, då behöver du gå till betygssättningssidan igen och klicka på klar med betygsrapportering. Så att det här skickas till expeditionen och sen så kan du efter ett par dagar, vad blir det på fredag här på Osbergsbäck, så kan du gå dit och skriva under betygskatalogen. Så att det där blir godkänt och klart och kan verkställas på riktigt. Och det var det. Hoppas du tyckte det var kul. Vi ses i en annan video. Hej då!